Ja. Vilken kille. Jag är här i Slow. Träffat Richard. Han har alltså expanderat sen sist vi pratade. Och han gör jättestora projekt nu. Så han kommer antagligen hitta projekt åt oss. Eller att vi får vara med på hans projekt och få hans track record på grund av att han är med på dem. Sen pratar vi om allt från familj till den här Consultax. Så han sa att man kan gå runt, komma runt genom att säga att man ska inte betala på grund av att du har inte en egen ingång ut till gatan då. Så därför lagen säger så. Så det är ifall om de skulle ändra lagen. Så i så fall alla ni som har en suite, om det skulle ske så går ni till en rätt så bra advokat. Och så påpekar ni det till advokaten om inte advokaten redan vet det. Och så kämpar ni mot counsel då och säger, ni tar striden mot counsel och säger då att ni inte kan ha, ni ska inte betala extra per rum, skatt på varje rum då, på grund av att ni har en suite. En suite menar jag alltså toalett, cooker, eller vad de säger. Och cookery menar de, det mikro räknas och så. Så det han har gjort är att i hans HMO i Birmingham så har han lagt ett rum där det är massa, vet du nu, mikron och allt sånt där. Så han har tagit ut det från alla sina HMO. Så då betalar han bara en skatt. Så du kan ju vara kreativ. På sikt så trodde han att HMO är på väg, eller det är döende, och han tror mer på de här stora HMO campus typ, där de har security, de har alltså butiker och kafén och såna här grejer. Så lite så kanske 30 rummar HMO eller 50, så att det är mer attraktivt. Annars, för att överleva, så tror han, vet du, mer sån här butik, HMO-style. Och det är ju, och då går ju din refurb upp väldigt mycket, alltså folk, alltså de här IKEA-grejerna kommer inte hålla. Och så han menar det, hans kollega som har i Liverpool, för 3 år sedan så hade han uthyrt hela tiden sina 3 HMO. Nu har han bara en som uthyr. De 2 andra står helt tomma nu när studenterna har börjat. Så det är lite så. Han själv har, han har 2-3 stickna, men hans strategi är så länge han får ut de pengarna han investerat, så att han inte, vet du nu, har några pengar låsta, så att han kan sedan när det håller på nu, som så som det förvandlas nu, att det börjar bli så, det ska vara så hög standard, det ska vara en suite och så vidare, så kan han sänka hyrorna. Men då får han ju de snåljopparna, eller de som inte klarar av att bo i de dyra. Så det är hans take on it. Han tror att co-living, alltså typ när det är aktiviteter, kommer att bli mer och mer populärt här i UK. Vissa storstäder har börjat med det. Men co-living menar han typ, ja, på fredag ska vara bowling, eller vi ska göra så här. Det finns någon som är social manager och såna här grejer. Så för att det är så många som du vet, alla kan göra HMO nu. Det är bara att hitta en 3 bedrooms och göra det till en 5 bedroom. 5 beds. Du behöver ingen licens. 6 bed, du behöver licens. 7 bed, du behöver planning permission och licens. Så sen så sa han också att man ska alltid tänka på vad vill personen
ha från dig och vad kan de ge dig? Så det menar jag med folk som är typ tränaren och typ investerare eller samarbetspartner. Typ han sa rakt ut vad han vill ha från oss. Typ att ja, han vill ju helst att vi gör JV för att då får han ju mer pengar än vad han sourcar den och sköter projektet åt den och så vidare. Så han kommer ju automatiskt försöka behålla de bra, bästa dealsen för sig själv såklart. Det talar för sig själv. Vi ska se, vad mer har jag skrivit? Han sa, han berättade lite hans take on hur vi ska gå vidare. För att, så det är lite så som att man träffar en mentor men ändå inte. Man kan ju gå hans mentorsprogram men jag vet inte, vi har den relationen där han säger sina åsikter och vad vi borde tänka eller strategi. Så det var ett väldigt bra möte. 2 timmar gick sådär. Så nu ska jag in till London, Canary Wharf, mitt favoritområde i London faktiskt, på den här nätverksmötet. Så dag 4 har än så länge varit jävligt bra. Så vi får se hur den slutar. Förhoppningsvis ska jag träffa min vän Tunde och jag kommer ju träffa våran sorcerer från Swansea där. Så vi ska snacka och se vad nästa strategi är. Än så länge har den här resan varit jättebra och vi hoppas att det fortsätter. Idag har jag krypit in i sängen. Jag har krypit ner i sängen. Jag är trött. Jag på ett möte klockan 9 andra sidan London. Och sen så ska jag till Oxford och träffa en annan. Och sen avrundar jag med att träffa Tage. Så sen är det slut. Jag är riktigt trött nu faktiskt. Ja, det är jättekul där, men det tar ändå att köra hela tiden. Tunde, jag träffade Tunde. Och just det, så var jag också på den PPN. Ja, utöver det så träffade jag Tunde. Och han bor i London och investerar i Wales han med. Så vi bytte lite idéer och vad man ska tänka på. Han kan väldigt sådana kreativa grejer om stamp duty. Till exempel om du köper ett hus och personen du köper den från har ärvt huset. Och alltså typ om deras mormor dött eller någon familjemedlem dött och de har ärvt det, så behöver de inte betala stamp duty. Så det kanske inte är jättemycket pengar, men fortfarande det är en del. Det är 3-4 000 resourcing fee där. Så han kan massa sådana, han har verkligen gått igenom de här med stamp duty grejerna, så han skulle ge mig länkar. Ja, så ja, vi pratade 3-4 timmar och sen så blev jag trött. Så tog jag dit. Så överlag så har det varit en bra dag. Lärt mig mycket. Socialiserat. Och jag lär nog gå på någon sån här network igen. Kom lite sent, men det gör inget. Så imorgon är sista dagen. Sen tillbaks till Sverige. Så dag 4 är slut.